Hej allihopa, Jocke Bornold här, sparekonom på Nordnet. Idag så har jag med mig Espen som, hej, Jocke. Som kommer från ett bolag som heter UMS och ni ska notera er på börsen. Det ska vi och vi är väldigt, väldigt spente och positiva till den resan. Berätta, vem är du och vilka är ni framförallt? Jag tror det, jag är Espen Gullvik och har glädjen av att leda detta sällskapet. Vi är ett norsk teknologi- och softwareselskap etablerat i 1997. I den form och färge sällskapet befinner sig idag så startade den resan i 2003. Vi är global marknadsledare inom kritisk varsling och kommunikation. Och är det sällskapet med flest stora installationer runt i världen. Hur ser affärsmodellen ut? Hur tjänar man pengar på det? Först och främst så är vi ett software- och teknologiselskap. Ja. Så vi har ägarskap till våra egna plattformar. Både för stora nationella installationer, alltså komplexa lösningar. Men också för en plattform för att producera detta som en skybaserad tjänst till kunder, en SaaS-modell. Och har självklart knyttet upp patenter knyttet till både lösningarna våra och tjänsterna våra som säkrar att kunden får den kvalitet och den garanti på leveransen som ligger i avtalen men som också ger oss en helt annan konkurrenskraft ute i marknaden när vi är ute och byr på större anbud. Ni har en tjänst igång här i Stockholm. Berätta. Det är många ting som gör att jag syns det är trevligt att vara i Sverige. Ja. Svenskar är ju genomgående trevliga människor. Ja. Och det är mycket billigare än i Norge. Jag har bara det. Men vi gör mycket i Sverige och jag kommer rätt från kontoret vårt i Stockholm också hit. Utan sammanligning för övrigt så har vi den största och mest avancerade lösningen i världen etablerat i Sverige hos SOS Alarm som okay. Då är en etat under Försvarsdepartementet. Ja. Som är ansvarig för allt av det de kallar i Sverige VMA. Okay. Och så har vi gjort något som jag syns är väldigt väldigt spännande ja, i Sverige. Jag tror det är det jag tänker på. Det är nog det du tänker på. Vi har jobbat samman med några av världens absolut bästa hjärtespecialister på Karolinska sjukhus i samarbete för att utveckla en tjänst som då binder upp hjärtestartare med en applikation som man kallar SMS Livredder. Fantastiskt intressant samarbete. Enkla lösningar, men som ger väldigt, väldigt goda resultat i kraft av att det faktiskt räddar liv. Och det är ju fantastiskt förstås. Om man sitter där hemma och funderar på om man ska investera i bolaget, då tror jag man funderar på hur ser framtiden ut? Vi syns definitivt att framtiden ser otroligt spännande ut. Vi ser nu en klar ökning i förhållande till formella processer, egentligen runt hela världen. Vi jobbar mens vi sitter här med att svara upp flera anbudsprocesser knyttet till nationella lösningar, något som är helt nytt kontra det var för halvandet år sedan. Och det är en trend vi ser kommer att accelerera. Samtidigt så har vi också sett att behov och efterfrågan för enkla lösningar, det som bygger egentligen den förutsägbara recurring-butiken vår, ökar och intressen ökar också i många nya land. Utöver där vi har haft primär fokus vårt de sista 4-5 åren. Ja. Så appetiten och evnen och lusten till att faktiskt gå till anskaffelse och betala för den typen av tjänster har ändrat sig mycket de sista 18 månaderna. Ett annat viktigt element jag tror för både dagens och de nya aktionärerna är att som sällskap så guider vi på växt i rekryring. Vi kommer att lägga oss på en guidance på runt 20% växt i rekryringbasen år över år. Får vi in större nationella kontrakter som det då är väsentligt fler anbudsprocesser på idag än det har varit någon gång tidigare och det ser vi växer och växer och växer så vi vill självklart öka den växtraten i rekryteringsbasen betraktligt. Ja. Fast det måste vara fler som vill vara med och konkurrera. Vad har ni för konkurrens? Eller vilka är det ni tävlar mot? I marknader som är mindre mogna så är det färre konkurrenter, en del lokala aktörer. Knyttet opp ofte til systemintegratører som ønsker å legge en ekstra arm til det de driver med.
I de mer modne markedene så vil du ha alt fra mindre selskaper som leverer til en eller to bransjevertikaler, helt enkle SaaS-løsninger, til store globale selskaper som nå etter hvert prøver å komme seg inn og konkurrere på den arenaen. Ja. Vi har møtt noen av de i anbudsprosesser i det nordiske markedet. Vi har vunnet alle de vi har konkurrert på. Vi har tenkt å fortsette med det, og vi tror at vi er bedre posisjonert enn de andre til å gjøre det, i kraft av helt ny plattform og en del essensielt viktige patenter som både sikrer kunden kvalitet på tjenesten, men også oss en mulighet til å være de eneste som kan levere den type garanti for kunden. Ja. Hva skal man, om man nu blir aksjeägare, hva skal man forvente seg for resa framåt? Ingenting er säkert. Man vet, man kan inte, men man kan aldrig gå ut och ge garantier. Men personligen så är jag väldigt väldigt positiv till den resan. Den typ av industri vi representerar är i akkurat nu och vägen framöver. En för vi ser att behoven, intressen och appetiten ute i marknaden för att gå till anskaffelse av den typen av tjänster, vare sig enkla lösningar för specifika behov till större nationella projekt för att kunna hantera krissituationer som terror etc. er vesentlig mye mer moden og reell i dag enn den har vært noen gang tidligere. Men i utgangspunktet så ønsker vi å fortelle våre eksisterende og nye aksjonærer at vi guider på å være gode på å drive vekst år etter år i recurring revenue, ha kontroll på kostnader slik at vi leverer et profitabelt resultat, og ha fokus på da på toppen av det å bygge de store kontraktene som gir en akselerator i den veksten både i recurring og i revenue. Perfekt. Spennende. Vill du läsa på mer om det här bolaget och framförallt läsa till vilka villkor du kan teckna dig, så finns prospektet självklart på vår hemsida. Tack så mycket. Tack så mycket.